Välkommen till Lilla Aktuellt. Sankt Hansgården i Lunds kommun är under zombieinvasion. De flesta pedagogerna har blivit infekterade och hela verksamheten drabbad. Vi har vår reporter som sänder live direkt ifrån Lund. Jag befinner mig mitt på Sankt Hansgården och det har kommit rapporter om att det är zombieinvasion. Det bakom och det är kaos. Det är bilar överallt. Det är läskiga. Jag måste springa. Daniel, vad händer? Vi har förlorat kontakten. Daniel! Välkommen till Zombie Dagen. Yes, till Hansgården.